Milano via Tortona i Samsungs stora utställningshus. Jag har precis checkat in och fått en sån här såklart Samsung läsplatta. Och med hjälp av den så aktiverar man i läsplattan de olika rummen. Som utan läsplattan är rätt så gråa och intetsägande och färglösa. Men med hjälp av den då visar alla möjligheter som kan rymmas i de olika rummen. Här borta så har det plötsligt blivit ett bordtennisspel som också fungerar som något bord. Bakom så lagar man mat eller förbereder en middag kanske. Några damer där som rör sig. Medan det andra hörnan här då, som sagt, är de här kidsen i familjen som spelar spel. Ambient screen, home aerial view. Vi får se om man kan få igång den mer. Lite, i alla fall. Den här kan man kan styra den. Försvann de. Spelar de inte spel längre. Nu gick de och höll sina morföräldrar sällskap där borta. Och så har det blivit tapeter också. Taket är detsamma. Titta här vad det blir för någonting. Blandning av inomhus och utomhus. Det som är till höger är helt enkelt köket som vi precis kom ifrån. Och vardagsrummet lite längre bort. Och här så ser man alla funktioner och möjligheter och sinnesintryck och känslor och allt annat möjligt som kan rymma sin trädgård, även att den inte är så stor. Och här kommer det, ja, farbror, trädgårdsmästaren själv. Han går därifrån. Hallå, kom tillbaka. Och han går in i garaget som är på andra sidan, helt enkelt. Så då får vi se vad som händer i garaget. Trycker igång det. Titta här, här är en bil och en fotoskrin eller något liknande, lite väskor, cyklar. Och där kommer farbrorn igen. Vi ska se om vi kan få någon kontakt med honom. Hallå? Nej, han vill göra någonting i trädgården. Han har någon dialog där med sin son som också ska bli trädgårdsmästare. Som har någonting för sig på den här skärmen som är grå där. Men här är betydligt mer färgrik och interaktiv. Nej, det går inte. Ja, ett finurligt sätt att visa en massa saker utan att behöva bygga upp det. Jag är här.